listen to me. Dreams came. This voice which calls to me and speaks my name. And do I dream again? Nu Mattias, så gör du musikal i Norrköping. Än så länge är det ju inte familjen Adams, utan vad är det nu då? Ja, nu tillsammans med mina kära kollegor och vänner på Skandia Teatern, Pontus Hollander och Carina Perenkrans, Nina Nordblad och Peter och Ullis Malmberg. Vi gör en musikalkavalkad, en musikalkväll där vi bjuder på massa örhängen och fantastiska musikalmelodier. The Phantom of the Opera is now your mastermind. Hur dök den här idén upp? Men detta har varit en dröm för oss allihopa. Vi är musikalnördar allihopa. Så att det är nog egentligen därför vi sa. Och vi har liksom velat samarbeta med varandra. Och då har vi en gemensam nämnare. Och det är att vi alla tycker om musikal. Och då sa vi, kan vi inte göra en musikalkväll? Och bjuda på massa fantastisk musik. Så folk sitter och får gåshud. Och får sitta och drömma sig bort i musikalens värld. Nina Nordblad, dig har vi ju inte sett på länge. Nej, jag har hållit mig gömd i Göteborg i några år nu. Fast jag är faktiskt här en del, även om jag inte syns så här offentligt. Mina föräldrar bor ju kvar här. Jag älskar att vara här. Ni började med att skicka önskelister till varandra. Vad önskade du dig? Jag ville absolut sjunga någonting ur Chess. Och jag ville absolut sjunga någonting från Les Misérables. Och som min favorit, My Fair Lady. Står på min önskelista. Ja. Och det har jag fått med. Vi har ju gjort My Fair Lady på Sjöteatern tillsammans. Jag spelade Freddy och hon Eliza. Det var väldigt kul. Ja, väldigt. Vi får kanske göra det igen. Ja. Vad hade du på din önskelista? Jag hade Les Misérables. Vet du vad, när jag var 15 år så åkte jag upp till Stockholm. Till cirkus och satte mig ner och sen, jag hade ju sett ganska mycket musikaler på Östgötateatern så. Men när jag satte mig där på cirkus 15 år gammal och fick den här fulländade, fantastiska, välskrivna musikal rätt i ansiktet. Vet du vad, jag gråt och grät kanske heter på svenska. Jag pratar lite halvnorska så det är därför. Jag grät och grät och det tog tag i hela mitt hjärta och min själ och jag vet att jag kunde inte sova på en hel vecka. Så därför kände jag, och jag har aldrig fått chansen faktiskt. Jag har ju också varit med i många musikaler. Jag regisserar ju inte bara och koreograferar, utan jag har ju också gjort många musikaler tidigare. Men just den har jag aldrig fått göra. Och därför så var den på min önskelista nummer ett. Jag ska göra Les Misérables. Ni är ju starka personligheter på scenen allihop. Hur kommer ni överens? Nej, ja, det har verkligen inte varit. Vi har skrattat oss igenom den här perioden. Och så det har faktiskt utvecklat sig och blivit mycket en humoristisk föreställning också. Med humoristiska element. Ja, det är så lustfyllt. Ja. Det är bara lustfyllt. Vi är verkligen otroligt mycket skratt. Man har nästan träningsverk i magen. Och vi har så otroligt roligt.